Hej allihopa och välkomna tillbaks till en ny video på min kanal. Som ni ser så står jag här i köket för att det är måndag och jag har inte lagat veckans matlådor ännu. Jag brukar ofta göra det på söndagar annars för att få det gjort för veckan. Men jag tänker att jag ska filma och visa er en av mina favoritmatlådor som jag brukar göra. Det är billigt, det är gott, det är enkelt och det är hälsosamt. Så liksom, vad mer kan man egentligen behöva begära? Vad vi ska laga idag är kycklingkebabgryta. Jag lagar detta kanske 2 gånger i månaden. Jag tänker att jag visar vad det är som vi kommer att använda oss av. Vi kommer använda oss av kycklingkebab, jasminris, en gul lök, en vitlöksklyfta, broccoli, 4% matlagningsgrädde och sen paprika och chili lätt crème fraîche. Sen med kryddorna kommer vi använda oss av cayennepeppar, paprika, chili flakes, gurkmeja, salt och peppar. Så det första vi ska göra är att sätta på riset så att det börjar koka. Jag kör på det som är för 4 portioner här bak, kollar jag på då, så för 4 portioner. Det blir 3 deciliter ris. Så ska jag bara ta och skölja detta. Ska vi tillsätta vatten. Och då ska det vara, 6 deciliter vatten. Och sen ska det vara 2 kryddmått med salt. Så, får det göra sin grej. Så medan riset kokar så tar vi och finhackar en gul lök. Och sen väldigt, väldigt finhackad en vitlöksklyfta. Som vi sen ska steka på först innan vi tillsätter kycklingkebaben. Sen jag har ju visst den här innan, men jag använder mig alltid av den här Pam Cooking Spray när jag lagar mat. För den innehåller inga fetter, inga kalorier, ingenting. Liksom ni ser här. Okej, jag ber om ursäkt men min kamera dog. Jag har batteriet på laddning där borta. Så att jag får filma lite med min GoPro nu, så därför blir det inte jättesnygg vinkel här. Men det enda ni inte har sett är att jag har hällt i gullöken och vitlöken här i pannan. Så jag håller på och steker på det lite sådär. Jag har fräst på det på liksom medelvärme nu i kanske 3-4 minuter kanske ungefär. Och nu så häller vi hela påsen med kycklingkebab. Påsen med kebab var 600 gram. Och detta kommer bli, vi kommer göra 5 portioner. Så 125 gram kebab blir det väl per matlåda. Och sen så häller vi på lite broccoli. Sen så ska vi ha i matlagningsgrädden och paprika och chilikräm fräschen. Så kör vi hela förpackningen för att vi vill ju ha sås. Och sen ska vi ha i hela kräm fräschen. Grejen är, gillar man inte stark mat eller inte vill ha det starkt, så skulle jag rekommendera att ta sån här lätt kräm fräsch. Eller ja, kräm fräsch i typ fetaost, soltorkade tomatsmaken tror jag det den heter, va? Och så kommer vi låta det puttra i ungefär 10 minuter. 2 kryddor jag glömde nämna att vi ska i, eller smaksätta det. Det vi ska i sån här sambalolek och lite citronsaft. Så kommer vi börja med att hälla i lite sambalolek. Som sagt, gillar man inte stark mat eller inte vill ha hetta, så skit i sambaloleken. Samma sak med cayenne. Vill man inte ha mer hetta så skippa det. Samma sak med chiliflakesen. Sen, jag går inte på något mått när jag har i, utan jag kör lite och jag smakar av då. Och sen smaksätter med mer om det behövs. Paprika vet jag att det brukar vara väldigt mycket. Sen kör vi gurkmejan. Brukar ta en del. Typ så. Och så ska vi med lite citronsaft. Eller citron i juice. Sen kör vi salt. Och sen har vi peppar. Svartpeppar. Så rör vi runt. Och sen smakar vi av och så justerar vi smakerna efter det. Vi provsmakar och ser hur det är. Starkt är det.
Men det är bra, jag gillar stark. Men jag tänker att vi behöver mer salt. Lite mer syra. Kanske lite mer paprika. Och jag kommer även göra en liten side salad till detta. Jag tänker att jag kommer inte filma när jag hackar sallad liksom. Det kommer bara vara isbergssallad. Alltså jag tar det vi har hemma. Så isbergssallad, gurka, rödlök och majs typ. Så vi tar och smakar av igen. Nu är vi hemma. Det här var bra. Och så tar vi och lägger upp det i matlådorna. Så här ser det ut. Alltså broccoli gör att det inte ser så gott ut. Så jag har 5 matlådor där som, och jag, som ni ser, jag har ju redan lagt i riset. Det blir alltid söligt, alltså man kommer alltid liksom att spilla. Så där, då har vi alla 5 matlådor klara här. Så här blev slutresultatet. Så här. Det kanske inte ser mycket ut för världen, men det är riktigt gott, så ge det en chans, för det är ett väldigt, väldigt bra recept och det är riktigt gott. Och vad tog det här? 40 minuter kanske? Men det var egentligen den här videon. Jag vill bara visa när jag lagar mina matlådor hur de kan se ut på vardagarna. Jag meal prepper ju alltid varje vecka, så jag har 5 lådor klara för veckan, så man slipper tänka på maten under veckan, och det hjälper också att jag håller min kost och så. Och så hjälper min träning. Men om ni tyckte detta var kul, så tryck jättegärna på tummen upp. Glöm heller inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Glöm heller inte att slå på ringklockan, så missar ni inte när jag lägger upp en ny video som är varje söndag klockan 10. Och glöm heller inte att följa mig på Instagram och TikTok. Call me Simre heter jag på båda. Som alltid så kommer det finnas länkar i beskrivningen, så det är bara att klicka på länken och gå in och följ mig där, så ses vi där. Men tills nästa gång vi ses så får ni ha det så jättebra och ta hand om varandra. Hejdå! Gotta build up on my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.